det första spadtaget här i Simonsen. Och jag är Kjell Berggren, fastighetsägare av Simonsen. Jag skulle säga att nu går tåget, men det stämmer inte riktigt, men nu kör vi igång här. Först så vill jag hälsa Ulf Olsson, kommunalrådet. Ja, det är fantastiskt roligt att få möjlighet att vara här idag och ta det första spadtaget. Nu blir det väl inte ett spadtag i traditionell mening, jag förstår. Jag är något nervös inför den här uppgiften, men vi ska avslöja något senare om hur det här exakt ska gå till. Det här är ju en utveckling för Borås stad som kommer skapa stora och fantastiska möjligheter. Detta samarbete mellan Borås stad och högskolan och Kanipo i Simonsland, där vi för fram samman utvecklingsmöjligheter inom textil och design. Och det känns ju historiskt väldigt intressant att just få vara och göra detta på denna platsen, som ju är ett minne i Borås stad utifrån en tid då Borås stad växte väldigt snabbt och textilindustrin var oerhört dominerande. Idag är fortfarande textil och design något som kännetecknar Borås, men det ändrar karaktär. Men vi är återigen tillbaka till det läge där Borås stad växer nästan i takt med vad vi gjorde under rekordåren. Förra året fick vi 836 nya kommunvånare i Borås. Det är en ökningstakt med nästan 1%. Vi är tillbaka på de nivåer som hade under 50- och 60-talet. Nu gäller för oss att se möjligheter i det nya. Och Simonsland är en viktig pusselbit i det strategiska arbete som Borås stad har framför sig. Genom att skapa ett kluster för design och textil så ska vi bli Nordens huvudstad, eller befästa vår position som Nordens huvudstad för textil och design. Det är ett fantastiskt spännande utvecklingsprojekt som kommer skapa många möjligheter i Borås inför framtiden. Men det är inte bara ett utvecklingsprojekt för att skapa ett kluster inom textil och design. Det är också i högsta grad ett stadsbyggnadsprojekt. En möjlighet att kunna bygga samman Knalleland med de centrala delarna av Borås. Vi har inga stora avstånd mellan centrum och Knalleland. Kanske en och en halv kilometer. Men mentalt, genom att det har varit ett industrilandskap, så upplevs avstånden mycket längre. Se framför er möjligheter där Knalleland och Borås stad byggs samman ur ett stadsbyggnadsperspektiv, där det känns lika naturligt att ta sig från centrum bort till Knalleland till fot som det är att ta sig från ena gatan, ena ändan av Legatan till andra ändan. Det är det som är ett framtidsperspektiv, och då är det, finns det otroliga möjligheter i Simonsland ur ett stadsbyggnadsperspektiv att knyta samman staden och få ett större centrum. Och om några år, på tal om tåget, så förhoppningsvis så är vi också borta järnvägen från marknivå. Den är nedgrävd i en tunnel när vi har fått Götalandsbanan till Borås, som är den enskilt viktigaste framtidssatsningen för Borås stads utveckling. Så att fantastiskt roligt att få den här möjligheten att idag från kommunens sida tillsammans med Kaniko och högskolan få vara med och inviga samarbetet kring Simonsland och se de fantastiska framtidsmöjligheter som finns i det här gemensamma projektet för högskola och för textil och design. Det var det. Jag ska inte förklara riktigt inriktande, för det kommer ske på ett lite speciellt sätt senare. Så att jag nöjer mig med detta, och så återkommer vi till invigningen också.